Hanif Bali förtjänar viss cred, helt klart. Han är ordentligt påläst och en väldigt duktig retoriker. Man är också intellektuellt ohederlig och en skamlös opportunist. Allt han har att säga om PK-vänstern stämmer lika mycket om hans eget parti. Ska vi verkligen glömma att det här var Moderaternas valkampanjmusik för bara något år sedan? Bygg en moské baby, bygg gärna 3 baby. Låt ingen annan jävel krossa din idé baby. Sågas gärna en gång till. Eller varför inte den här gången Billström fick ett mediadrev för att han vågade tala om invandring med begreppet volymer. Det absolut värsta i detta var såklart när Reinfeldt ställde sig på PK-journalisternas sida och Milhouse Kristersson bara satt där i Reinfeldts regering och sa ingenting. Ska jag känna förtroende för politiker som inte vågar ta ställning så fort det blir obekvämt? Moderaterna vågar inte ens säga vad som ligger bakom ökningen av sexbrott, när till och med Aftonbladet har gått ut med att invandrare begår 95% av gruppvåldtäkter. Så pass feg är Milhouse Kristersson. Men vi ska alltså köpa att de vågar minska invandringen. Det var inte politiken utan löften om en ny moské som var orsaken till den stora tillströmningen av somalier som medlemmar i Moderaterna. 2009 ökade Moderaterna i Tensta-Rinkeby sitt medlemsantal med nästan 300%. Många av de somalier som SVT:s Aktuellt talat med ger nästan identiska berättelser. Att de varit omedvetna om att de gått med i ett parti. Men ingen vill visa sitt ansikte av rädsla för reaktioner från religiösa ledare och utomstående. Men Moderaterna har ju förändrats nu, säger Hanif. Och han pekar på sig själv som ansvarig för den här totalomvändningen. Ja men titta, han har ju till och med fått göra om deras migrationspolitik. Aha, okej. Det var ju märkligt. För 10 år sedan så lovade Moderaterna att man skulle minska invandringen, minska biståndet och införa ett kontrakt med svenska värderingar som nyanlända förväntas skriva under. Man talade redan då om att rätten till välfärd måste begränsas och knytas till medborgarskapet så att asylsökare inte kan komma hit enbart för bidragen. Sen bildade man regering med Miljöpartiet och gick med på att illegala invandrare ska få SOS, vilket lett till enorma kostnader. Bara för 3 storstadsregioner 2017 så gick notan på 200 miljoner skattekronor. Ska vi verkligen glömma hur Moderaterna medverkade till terrorattacken på Drottninggatan? Det är inte direkt så att de har gjort det obekvämt för illegala invandrare att vara i Sverige, med tanke på att Akilov var just illegal invandrare. Men de satte också en representant för Muslimska brödraskapet i riksdagen. Det är ju att muslimen säger att självklart att män och kvinnor ska inte dansa med varandra. Man ska ha rätt till halal. Man ska ha rätt till att en beslöt kvinna skriva på Sveriges Television och vara nyhetsankare. Men kvinna kommer till dig och säger jag är muslim men jag väljer att inte bara slöja. Är det rätt eller fel enligt islam? Då säger du att det är fel. Självklart. Vi tar inte kvinnan i hand. De säger islam förbjuder att ha sex utanför äktenskapet. Men islam har bara en tolkning. Islam har bara en tolkning. Och som om det inte vore illa nog så klagar de på rasism när folk pekar ut det. Precis som den goda vänstern. Det jag stör mig på med dig, Hanif, är att du tror att vi är dumma i huvudet. Du försöker blåsa upp dig själv till inflytelserik rebell när du egentligen bara gör det som Moderaterna alltid har gjort. Lova tuffare tag, ordning och reda, tala om förändring. Men sen när man kommer till makten så får man minnesförlust. Moderaterna hade 8 år i regeringsställning att göra det de nu lovar att man ska göra. Det var under deras tid som rättssäkerheten i asylprocesserna började att vackla, för det var de som gjorde Dan Eliasson till chef för Migrationsverket. Vilket ledde till att anställda fick order om att bevilja så många uppehållstillstånd som möjligt, även när personen uppenbarligen ljuger. Detta banade väg för Eliasson att bli anställd som rikspolischef och orsaka en poliskris i Sverige, där polisen hellre jagar cannabisrökare för att snygga till uppklarningsstatistiken än att ge upprättelse till våldtäktsoffer. Ska vi verkligen glömma allt det här bara för att Moderaterna har en politiker som vågar säga batikhäxa? Gud vad tuff och hård du är som vågar skriva som alla andra på Flashback. Bara så tidigt som ett halvår sedan fegade Moderaterna ur ännu en gång när de inte ville rösta igenom sitt eget förslag. SD har många gånger motionerat för en ny utredning om kopplingen mellan invandring och kriminalitet. Såväl som obligatorisk utvisning av kriminella invandrare, eftersom 80% av utländska våldtäktsmän inte utvisas. De har även motionerat för längre minimumstraff för våldtäkter och grova brott. Men varenda gång så har Moderaterna fegat ut. Och Hanif Bali vill ändå att vi ska tro att partiet minsann har förändrats trots att hans partiledare
nyss gick ut med att de ska göra en ny decemberuppgörelse. SD är ett homofobt parti som vi inte kommer att samarbeta med. Håller med? Eller alla med? Vi kommer aldrig förhandla med Sverigedemokraterna eller låta dem utpressa oss till att gå ifrån våra grundläggande värderingar. Jag tog framförallt fasta på den senare delen. Jag avser inte att samarbeta med Sverigedemokraterna. Tänk att Hanif spenderat senaste året med att försöka övertyga folk om att Moderaterna har lärt av sina misstag. Och så hamnar vi ändå på ruta 1. Nej men oj, nu blir det ännu en omsvängning. Nu lovar man att man ska samarbeta med SD. Gruppledaren Billström öppnar upp för samtal. Fast nej, nu kommer Kristersson och slätar över det hela. Han betonar att samarbete med SD inte är aktuellt. Och partiledardebatten nyss gjorde det ännu mer tydligt att alliansen siktar på en ny decemberuppgörelse. Moderaterna har ingen ryggrad eller självförtroende. De är så pinsamma. Hanif Bali kallar Sverigedemokrater för sojapojkar. När begreppet är ännu mer applicerbart på hans ofattbart fega partiledare Milhouse Kristersson. Där kan vi snacka beta-hane. Det ser ju inte så bra ut när Jimmy Åkesson har mycket bättre verklighetsuppfattning än någon av er. Jag tycker hans kommentarer på utspelet säger allt. Det är en testballong. Moderaterna gör de här uttalandena, sen ser man på vilken reaktion det blir. Och så tar man antingen tillbaka eller stärker det hela beroende på reaktionen. Man spelar dubbelt helt enkelt. Det är så Moderaterna jobbar. Vilket inte blir mindre tydligt när hela alliansen skämde ut sig nyligen. Först gick man ut och sa att SD borde få viktiga toppposter i riksdagen. Men sen när Socialdemokraterna sa nej så backar man direkt. Vilket inte direkt motbevisar misstanken att en röst på högern egentligen är en röst på vänstern. Sen visade det sig att det var självaste Björklund som låg bakom inviten. Men han vågar inte stå för det. Är det inte dags att kalla någon sojapojke här, Hanif? Vet du vad det värsta av allt är? De flesta människor är redan Sverigedemokrater. Kolla opinionsundersökningarna. De flesta svenskar vill minska invandringen och så har det varit i många år. De flesta vill inte ha muslimska friskolor och de vill inte ha bönutrop. De flesta svenskar tror på att ta seden dit man kommer, vilket är raka motsatsen till mångkultur. Det är också lustigt hur folk jublar när Hans Rosling säger att den bästa invandringspolitiken vore att hjälpa på plats. Men när Jimmy Åkesson gör detsamma så ska man bua och skrika rasism. Och ändå så ska vi låtsas att mediaeliten som täcker för våldtäktsmän när de har rätt politisk ideologi och som har mörkat sanningen kring invandringspolitiken, att de har bättre moralisk kompass än vad vi själva har. Skärp er! Vi borde lyssna på oss själva istället för andras rasiststämplar. Ni klappar som efterblivna sälar för att Hanif Bali vågar låta som en Sverigedemokrat. Det är hela hans appeal, okej? Han låter som SD utan att vara SD. Så ni vill ha rasisternas idéer fast ni vågar inte få dem från självaste källan. Så då får Moderaterna sno rasisternas idéer fast de är inte rasister, fast de har samma idé som rasister. Och de vill samma sak som rasister. Så hur funkar det där egentligen? Varför skulle ni rösta på en kopia när ni kan få originalet? Det är lustigt hur Hanif Bali kommer undan med islamkritik som man annars bara brukar få se i SD. Medan Reinfeldt tycker att halalslakt är en outforskad inhemsk marknad. Jag har aldrig förstått det där att man inte kan få visa lite respekt för olikheter som kan gå sida vid sida. Faktiskt här i Sverige med 400 000 muslimer är något som har en stor inhemsk marknad. Det finns fler islamistsympatörer i Moderaterna än högljudda islamkritiker, ifall man säger så. Det som Jimmy Åkesson sa om dubbelspel innan sammanfattar hela fenomenet Hanif Bali. Om det är något som folk borde ha lärt sig vid det här laget så är det detta. Hanif Bali är inte Moderaterna. Ulf Kristersson är den som sitter på makten och det är Kristersson som styr skeppet. Hanif Bali är inte mycket mer än en marknadsföringstaktik för att locka tillbaks väljare från SD. Han hade rykt för länge sedan om han inte vore så populär på sociala medier. Så man låter honom hållas, men i slutändan så är det Annie Lööf som ska bestämma politiken. Social media is the bread and butter of changing opinion right now, and I wouldn't be able to stand where I'm standing without the big following that I have. The party would have probably got rid of me a long time ago. Läs mellan raderna. Kristersson vägrar samarbeta med SD. Han har till och med sagt Sverige kan gå käpprätt åt skogen men jag kommer ändå aldrig samarbeta med SD. Det här
är ingen liten förolämpning. Så alla kvinnor, barn och pensionärer i hela landet kan alltså se fram emot en mycket sämre framtid bara för att du har tvångskomplex kring SD. Partiet som ni ligger närmast immigrationen. Alltså här kan vi snacka mediadrevet som uteblev. Jag tror verkligen folk underskattar hur katastrofal den här kommentaren är och vad den säger om Moderaterna. Men inte minst vad det säger om hycklaren Hanif Bali som lurar folk till att rösta på falsk opposition. Det handlar om att läsa mellan raderna. Moderaterna vägrar samarbeta med SD trots att man inte kan genomföra en strängare invandringspolitik utan SD. Centerpartiet har blivit nya Miljöpartiet. Folkpartiet är inte långt därifrån då en majoritet av deras väljare vill se samarbete med Socialdemokraterna, vilket även reflekterar partiledningen. Kristdemokraterna kan mycket väl ramla ut ur riksdagen och det är lika bra med tanke på att de är så meningslösa. Enda värdet de har idag är att skapa skandalrubriker genom att sno SDs idéer, men utan ryggraden att faktiskt driva igenom idéerna. Man bytte alltså ut Jesus Kristus mot Jimmy Åkesson, men sen vågar man ändå inte samarbeta med SD. Och Socialdemokraterna vill importera ett nytt Malmö inom de kommande 4 åren. Troligtvis då utanförskapsområden är sossarnas starkaste väljarfästen, så det är ju ett bra sätt att behålla makten på. Utanförskapsområden är sosseområden. Och som vi sett många gånger i riksdagen så handlar svenska högern bara om att släppa fram vänsterns politik. Vare sig Moderaterna röstar emot sin egen migrationspolitik eller låter vänstern chockhöja skatter eller undviker nyval så är budskapet ganska tydligt. Det enda Moderaterna är en opposition emot är en äkta höger. Man sa till oss att gränserna stängdes 2016, men 2017 slog Sverige historiskt rekord i att dela ut uppehållstillstånd. Ändå vill Moderaterna fortsätta ta emot invandrare. Man leker med orden och låtsas ha tuffat till sig, men i praktiken så vill man inte ta en paus. Medan SD säger nej tack, det räcker och vi behöver återvandring eftersom vi tagit in så många som ljuger, begår grova brott och saknar riktiga asylskäl. Men inte bara svenska folket som Milhouse Kristersson skiter på. Han bryr sig speciellt inte om vad hans egna väljare tycker. 61% av dina väljare vill att alliansen ska förhandla med Sverigedemokraterna alltså i regeringsfrågan. Ja, nu blev det förändrar inte min ståndpunkt. Det förändrar inte min ståndpunkt. Du föredrar sossar över dina egna väljare. Alltså vid det här laget så borde det räknas som självskadebeteende att vara höger och rösta på Moderaterna. Förresten, jag gjorde ett misstag, kom jag på nu. Jag måste rätta mig själv lite här. Du vet tidigare när jag sa att Milhouse satt i Reinfeldts regering och inte vågade säga någonting. Jag måste ändra det där, för våga är nog inte rätt ord eftersom Milhouse håller med Reinfeldt. Och idag valdes Ulf Kristersson till ny ordförande. Det går ju under parollen att framtiden har inga gränser. Och på lång sikt, eller på så kort sikt som möjligt, men ändå på lite sikt, så vill vi att alla gränser ska vara öppna och vi ska arbeta även för att andra länder ska ha en så öppna gränser som möjligt. Ingen reglering av invandringen? Så lite som överhuvudtaget är möjligt. Moderaterna ska stå för att Sverige ska ha så öppna gränser som överhuvudtaget är möjligt. De moderata idéerna måste gälla alla frågor, även invandrar- och flyktingfrågorna. Alla våra värderingar om öppenhet och tolerans och frihet för enskilda människor gäller alla människor. Det gäller inte bara svenskar, det gäller för alla människor överallt. Jag förstår att det här är ett gammalt klipp, men hans åsikter verkar inte ha ändrats på 20 år. Du har sagt, mina värderingar är inte Sverigedemokraternas. Vad menar du med det? Att jag tror på öppenhet, jag tror på internationellt samarbete. Vilket för mig till nästa punkt som är avgörande. Redan 2012 så visste Moderaterna och Socialdemokraterna att det skulle komma stora flyktingvågor till Sverige. Allt kaos ni har sett de senaste åren var förutsägbart för de som satt på informationen. Men man försökte inte varna eller påverka. Och senare, 2017, kom Riksrevisionen ut med en rapport som visar att alla propositioner kring invandringen från 2004 till 2015 saknade konsekvensbedömningar. Att det här inte har blivit en större nyhet, speciellt nu i valrörelsen. Det är numera ett etablerat faktum att invandringspolitiken har bedrivits på bekostnad av svenska medborgare. De sket fullständigt i hur det skulle påverka kvinnors trygghet, sjukhuskapaciteten, löneutvecklingen och bostadskrisen. För man var mer intresserad av medias bekräftelse än väljarnas bekräftelse. Detta säger till och med Billström
rätt ut i en intervju att Moderaterna inte vågade skärpa invandringen redan 2009 för att man var rädd för mediadrev. Så istället för att se efter folkets bästa utformade man sin politik utifrån mediaeliten. Det här mönstret kvarstår än idag. Hanif Balis eget parti anmälde honom till Säpo över någon ihopslängd lögn om Ryssland som DN kokat ihop. Sen tvingade Moderaterna Hanif att avgå från partistyrelsen och sluta använda Twitter över fake-nyheter. Det är så tydligt att Moderaterna fortfarande värderar journalisternas bekräftelse över sina egna väljare. De vågar inte ens stå upp för sin mest populära politiker. Nu kör DN ännu ett agendadrev där man grovt misstolkar Hanif över en skämtbild. Men istället för att skälla ut tidningen så håller Kristersson med. Han delar grundhypotesen. Man ska inte provocera på sociala medier för det är dåligt. Så Hanif tvingas radera bilden och partisekreteraren kommenterar att det är bra för satir är ju så farligt. Förstår ni vilket PK-parti detta är när de inte ens kan tolerera den mest grundläggande formen av yttrandefrihet? Rätten att dra smaklösa skämt är direkt sammankopplad till rätten att kunna framföra genomtänkt sansad kritik också. Att kunna förlöjliga är en grundpelare i demokratin. Behöver ni mer bevis för att det är massmedia som styr Moderaterna och inte Hanif Bali? Massmedia utövar större inflytande över Moderaterna än vad deras egna väljare gör. Och speciellt mer än vad Hanif Bali gör. Tyvärr funkar sådana här mediedrev väldigt bra för Hanif. Då även om han är en inkonsekvent hycklare tvingas folk se honom som en slags motståndshjälte. En symbol för yttrandefriheten. Direkt glömmer de att en röst på Hanif blir en röst på samma parti som motverkar yttrandefriheten. Som piskar honom på det här sättet. Som vill verka för en ny decemberuppgörelse. Och nu ljuger man för folket för man vet vad de vill höra. Och trots att det här är samma människor som har svikit honom så brutalt och varit så fruktansvärt fega så fjäskar Hanif Bali fortfarande för dem. Desperat efter deras bekräftelse och vill att ni ska känna förtroende för dem. Ett annat sätt att fixa lägenhet på Stockholms heta bostadsmarknad är förstås pengar. Då kan man alltid köpa bostadsrätt eller ett svart hyreskontrakt. Eller så har man kontakter, som socialborgarrådet Ulf Kristersson. Han har så bra kontakter att han för ett par år sedan kunde fixa en stor hyreslägenhet åt sig och sin familj i ett av Stockholms attraktivaste områden. Att lägenheten som ägs av stiftelsen Ersta diakoni egentligen skulle använts till svårt sjuka hemlösa och utsatta kvinnor. Det var inget problem. I alla fall inte enligt socialborgarrådet. Bor du kvar i den här lägenheten i Ersta diakoni? Hur känns det att bo i en lägenhet som var vikt för svårt sjuka hemlösa? Nej, nu pratar de om helt fel saker. Jag tänker den här frågan är domstolsprövad så jag tänker inte kommentera mer. Varför det? Alltså, om du vill prata om mina helt privata förutsättningar då får du faktiskt höra av dig till mig om det. Vi kör. Men vad är problemet? Nej, men den diskussionen Men alltså, det är väl en relevant fråga? Du är socialborgarråd, det är väl inget konstigt? Det här är en fråga som till och med har till och med varit i prövning. Väldigt demokratiskt att svara på tuffa frågor där, Uffe. Du beter dig inte alls som en typisk politiker. Hela valåret har Moderaterna undvikit att svara på hur man ska få igenom sin invandringspolitik. Inte ens Hanif Bali vågar svara mig på detta. Istället försöker han omformulera problemet som en typisk politiker. Och om inte ens han kan ge svar, ja då visar det verkligen hur körda Moderaterna är. Vad är meningen med att vara en rebell som pickar ut problemen ifall man bara leder folk till fel lösningar? Här klagar Hanif på höga asylnivåer trots att det är hans parti som har jobbat för att få till dem och aktivt undviker samarbete med de enda som är trovärdiga när det gäller att minska siffrorna. Ett annat fantastiskt vallöfte är när man lovade en bättre situation för sjukskrivna. Sen tvingar man cancersjuka att söka heltidsjobb. För enligt Moderaternas mantra, vilken del av dig går att använda? Resonerar Försäkringskassan att då vissa jobb kan utföras i liggande position är det helt rimligt att tvinga dödssjuka människor att arbeta. För Arbeit macht frei! Oj, förlåt. Jag menar att arbete kommer ge dig frihet såklart. Det var det jag menar. Jag har ingen aning var tyskan kom ifrån här. Det var ju märkligt. I alla fall, jag vill inte skylla allting på alliansen för Socialdemokraterna hjälper till att driva igenom de här tuffa kraven också. Man kan säga att de banade väg för den här utvecklingen. Men det sammanfattar ju också lite grundproblematiken i svensk politik kan man tycka. Att det finns ingen riktig skillnad på höger och vänster i Sverige. Visst skiljer man sig hur man ser på
privatiseringar och avregleringar och sådant, men i slutändan har man ändå samma vision för Sverige. Välfärden ska bort via massinvandring och nyanlända ska behandlas bättre än svenska. Samma parti som hävdar att invandring från tredje världen är jättebra för ekonomin vill nu tvinga svenskar att jobba tills de är 75. Så att du kan betala för deras misslyckade invandringspolitik som sabbat både sjukvården, välfärden och pensionen. Men med tanke på att Moderaternas ledare tycker den svenska modellen kan jämföras med apartheid så är det väl inte konstigt att han försöker göra svenskar till minoritet i sitt eget land. För det är där vi kommer hamna till slut när Moderaterna får röster, så de kan fortsätta använda massinvandring som ett vapen mot välfärdsstaten och anständiga jobbvillkor. Hanif Bali är inte en idiot i ordets typiska bemärkelse. Man är helt klart en nyttig idiot åt de som ämnar göra Sverige sämre. För trots alla dräpande ordval och batikhäxa-roasts och tunga poänger så är det enda han gör att ragga röster åt ett parti som tänkt göra decemberuppgörelsen igen och inte bryr sig om den svenska kulturen. Sen får vi faktiskt inte glömma att Hanif är inte så modig som alla tror. Han har riktat mycket välbehövd kritik mot svenska narkotikapolitiken och påpekat självklarheter som endast är tabu bland fjäskpolitiker. Kriminella själva beskriver hur gängaktiviteten riktats mer mot droghandel. Och mycket av det med handgranater och skottlossningar som vi ser i media handlar om att gäng slåss om territorium för narkotikahandel. Cannabis utgör majoriteten av denna handel och det är inte småpengar. Det finns 15-åringar i Sverige som tjänar 10 000 kronor om dagen på att sälja gräs. Marknadsvärdet ligger på 3,5 miljarder om året. Att köpa vapen och driva gäng är inte billigt. Kort sagt, det är helt orimligt att sätta förorterna i skräck för att vita medelklassungar vill bli höga. Briljant rant av Hanif Bali. Utmärkta poänger. Men sen när han blir intervjuad i TV backar han totalt och säger att han är emot både legalisering och avkriminalisering. Okej, så vad var poängen? Varför snackar du om hur förorterna lever i skräck när du inte vill fixa problemet? Sverige har en nolltoleranspolitik som dödar och du vill bara behålla den? Vi har näst högst narkotikadödsfall i hela Europa. Det här är inte rätt tillfälle att vara feg politiker. Folk dör! Och det finns redan fungerande exempel. Portugal avkriminaliserade alla droger och nu har de näst lägst narkotikadödsfall i hela Europa. Svart på vitt, sanningen finns där. Vetenskapen finns där. Ändå vågar inte Hanif Bali ta ställning. Det bör påpekas att det är ganska stor skillnad på avkriminalisering och legalisering. Jag tänker länka detta i videobeskrivningen för den som vill läsa på om ämnet. Men legalisering av cannabis har inte bara fått in välbehövda skatteintäkter till välfärden. Det hade också räddat liv. Det hade minskat gängkriminalitet och reducerat våldet i förorterna. Men Hanif är för feg för att driva detta. Trots att han är påläst. Så istället bara dansar han lätt kring frågan och går ingenstans med det. Högern om någon borde stå för cannabisfrågan i den sanna andan av individualism, entreprenörskap och lyhördhet för vetenskapliga data. Men istället är de lika dumreligiösa som kommunistvänstern. Och det säger mycket om den svenska högern. Om du som högerpolitiker inte ens kan stå för en så grundläggande högerprincip som individens rätt till sin egen kropp, vad säger det då om den svenska högern? Man vågar inte ta hård ton mot vänstern. Man vågar inte skita i vad vänsterjournalister tycker. Man vågar inte avliva skatteslöseriet på genusstudier, kamelcenter och public service media. Vågar inte köra på återvandring. Och man vill inte ta itu med postmodernismen i det svenska skolsystemet. Vad fan är det som är höger med er egentligen? Annat än att ni vill privatisera sönder allt och skattefinansiera er utländska städhjälp. Och vad fan är det för fel på er väljare? Er röst på Alliansen 2014 förvandlades till en vänsterkatastrof där 14-åringar blir våldtagna av flyktingbarn i skolan, cancerpatienter dör på grund av för långa kötider och pensionärer begår självmord när de inte får tillgång till välfärden som borde vara garanterad. Och nu är ni villiga att göra samma misstag igen bara för att Hanif Bali är bra på att snacka? Vad är det för fel på er egentligen? Hur kan ni bry er så lite om era barns framtid? Jag förstår inte det.
Så tidigt som 2016 lanserade Moderaterna en social mediestrategi med mottot "When they go low, we kick them in the balls". Sen veckan därpå sparkade de 2 moderater för att de inte höll god ton. På tal om vilket, låt mig citera Hanif Bali. "Ha rätt i sak, be aldrig om ursäkt och backa aldrig." Sen bad han om ursäkt för någonting han skrev på Twitter och backade ut från Moderaternas partistyrelse. Kan man någonsin lita på vad en moderat säger? Och nu, efter några månader, när hans lilla rumpa efterhämtat sig från partistyrelsen, får han äntligen använda Twitter igen. Låt mig bara ställa en fråga. Hur många liter fick du svälja innan pappa Kristersson lät dig twittra någon gång i veckan? För bara någon dag sedan så skrev han om drevet mot politikern Mauricio Rojas som i princip jagades ut ur Sverige av mediadrev. Han skriver om hur detta är en sida av högern som man hatar. Att man inte backar upp sina egna som står i fronten. Hur hugget mot Rojas kom inifrån. Och jag citerar: "Fegborgerliga som tror att vänstern kommer sluta vara vidriga bara så länge man går dem till mötes." Aha! Som när ditt parti tvingade dig att lämna partiledningen och Twitter över ett hatdrev från vänstertidningen DN. Du beskriver inte bara Moderaterna här, utan hela alliansen. Det här är varför Medborgerlig Samling skapades. Det består av högermänniskor som inte vill skämmas över att vara höger. Det kan ju vara ett tips att kolla upp för er som är lite besvikna på Moderaterna. Varför är Hanif Bali ens kvar i Moderaterna? Det är helt absurt att en invandringskritiker som brinner för yttrandefriheten stannar i ett parti som vill fortsätta med invandringen och censurera YouTube. Glöm inte hur det var Moderaterna som tvingade Google till riksdagen för ett förhör så att de kan censurera människor som mig och andra alternativmedier. Meningsmotståndare helt enkelt. Man pratar om problemet med hatiskt innehåll och rasism och sen definierar man det så löst att det kan bli alla som säger emot etablissemanget. Hur väl rimmar detta med Hanif Balis värderingar? Han skrev även om hur han 2013 tvingades backa från ordvalet ligister av Moderaternas presschef. För gud vad hemskt det ordvalet är när man pratar om kriminella. Nu hävdar han att han ångrar det och att han lärt sig sin läxa. Att man aldrig ska backa. Trots att ingenting har förändrats sedan dess. Du backar ju fortfarande när ditt parti tar fram PK-piskan. Och jag älskar den här. Problemet med en M och SD och KD-regering är väl att den kommer ha färre röster än en C, L, S och MP-regering. Så ni ska släppa igenom vänsterpolitik för att ni bryr er mer om röster än era principer. Man hade ju kunnat bekämpa utvecklingen och protestera annars. Men det verkar ju som att det är en moderat tradition att snacka höger men slicka vänster. Jag älskar den här falska konflikten som Hanif presenterar här. Det kommer inte bli en strängare invandringspolitik ifall Moderaterna slår ihop sig med Centerpartiet eller Socialdemokraterna. Så varför kan ni inte bara sluta låtsas vara en opposition? Och ha åtminstone anständigheten att bara sluta ljuga. I alla fall, jag ska inte bara klaga. Det kanske lämpligt med lite tankar på lösningar på de här problemen också, så här kommer det. Ifall du vill protestera mot den nya decemberuppgörelsen och straffa de här sjuklöverpartierna som inte respekterar folkets önskningar, rösta på SD och bara skippa hjärntvätten. Vi vet att de inte är perfekta, men det är fortfarande det enda partiet som har trovärdighet när det kommer till invandringsfrågan. Och jag uppmanar er verkligen att läsa källorna i videobeskrivningen. Ifall du tycker att SD är för vänster för dig, kolla in Medborgerlig Samling. Medborgerlig Samling handlar inte bara om att minska invandringen. Deras syfte är att byta ut den korrupta alliansen och ge Sverige en anständig borgerlighet. Strypa bidragen till genusstudier och annat trams som inte ska finansieras med offentliga medel, samt göra upp med den korrupta läroplanen. Svenska skolor idag är i princip indoktrineringsläger som gynnar vänstern. Alliansen har lovat tuffare tag i så många år och det händer aldrig. Så det är dags att byta ut dem. Lär er av historien och gå framåt. Det är bättre att rösta på något nytt och lovande än något gammalt och förrädiskt. Den 9 september är det val. Ni får inte hur många chanser som helst att fixa Sverige. Så se till att rösta rätt den här gången. Och till Hanif Bali. Jag tror inte att du vågar, men du är väldigt välkommen till en debatt på min kanal. Jag tror knappast det är ett problem att det inte alltid är så god ton. För där är du och jag ganska lika. Men till skillnad från svenska journalister och Aron Flam så kommer jag inte vara lika snäll mot dig. Handsken är kastad.